Kisspaus, lunch, möjlighet till att köpa skumgubbar. Stannar i 3 timmar. Men de är dyrare, det där är dyrare. Det är 4,50 hektot här. Ja. Men den här är väl på 6,75 den. Fantastiskt sega gubbar står det på den. Ja, men det köper vi. Det är en jätterolig gubbe, det är han springer på. Ja, men då gör vi det här. Fyller du på lite här? Jag skulle gärna vilja åka nu. Va? Jag skulle hemskt gärna vilja åka nu. Ja, du får vänta. Vi har, ja. Det är lunch nu, det är lunchrast där. Kongo får inte köra långt som helst, då tar snuten av dem. Ja, fuck it. Vad ser när han fastnar? Vi får vänta här lite. Alla ska vara vita. Ja, det är ju jättebra. Det här är grejer alltså. Ja, vi får hålla i. Ska ha mitt album. Det här sen från Hasses sega gubbar. Vilka är vackrast? Vi. Vilka är bäst? Tallinn 98-gänget.